Faderns och den helige Andes namn. Amen. Nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Söndagens tema är kärlekens väg, fastlagssöndagen som inleder lärjungarna av Jesus vandring mot Jerusalem. Men vad är det att vandra kärlekens väg? Jesus kär var mig när och livets väg du är. När dagen gryr, när natten skimmer, Jesus kär. Om jag talar både människorna och änglarnas språk men saknar kärlek är jag en ekande broms, en skrällande symbol. Om jag hade profetens gåva och kände alla hemligheter och hade hela kunskapen, om jag hade all tro och kan flytta berg och saknar kärleken, är jag ingenting. Om jag delar ut allt jag äger, om jag låter bränna mig på bål men saknar kärleken, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam, inte uppblåst. Den är inte utmanad, inte självisk, den brusar inte upp sig och vill inget ont. Den finner ingen glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig, den profetiska gåvan, den ska förgås. Tungotalen, det ska tystna. Kunskapen ska förgås. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men den är fullkomlig kommer den, ska den begränsande förgå. När jag var barn talade jag som barn. Förstod som ett barn, tänkte som ett barn. Men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Än ser vi en gåtfull spegelbild, då ser vi ansikte mot ansikte. Än är min kunskap begränsad, då ska den bli fullkomlig som Guds kunskap om mig. Nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av allt är kärleken.
rör vid mig nu. Fyll mitt liv ända till bredden. Jag som var ett barn då söker min sång. Det var varmt. Solen gassade och året var 1986. Jag hade fått följa med mormor och morfar på min första semesterresa till Spanien. Allt var nytt. Flyga, bada på äkta spansk sandstrand. Det var där det hände. Den sommaren 1986. Jag träffade Kristin. Jag var 7 år och hon var 6 år. Vi var oskiljaktiga under en vecka. Och när hon skulle åka hem så stod jag och vinkade utanför hennes buss i nästan 40 minuter. Hon skulle flyga hem till Norge och jag skulle vara kvar några dagar till. Kan det här ha varit min första charterkärlek? Min första kärlek. Även om jag fick adressen så har vi aldrig setts igen. Men det är ett minne som jag bär med mig. Varje gång jag ser glass med päronsmak så tänker jag på henne. Det var hennes favoritsmak. Jag vet inte om det var kärlek. Men kärlek och stark vänskap ligger så nära varandra i känslospannet. Det är precis som i sångtexten. De där dagarna 1986 fyllde mitt liv till bredden. Och jag var verkligen ett barn då. Och visst är det så. Att varje gång någon rubbar ens tillvaro så blir vi det där barnet. Barnet som letar efter sin sång. Vi får liksom den där styrkan, tillvaron, den blir i en annan sfär. Låt mig ta dig med till en sann historia. Författaren Mia Nordalen har skrivit romanen Lisa och Lilly. Två unga arbetarflickor i Stockholm 1910. En ljummen kväll träffas de för första gången i samband med en dans i Årstaviken. Och vi kommer rakt in i deras första möte i den här texten. Det var inget särskilt som stack ut. Enkel klänning. Sandré färgat hår, i förvisso en i ögonfallande tjock fläta som föll ner över vänster axel. Det var ögonen som gjorde att hon inte kunde sluta titta. Ljust, ljust gröna, som om det vore självlysande i mörkret. Hon borde väl ha tittat bort, men kunde inte låta bli. Hon log och fick ett leende i retur. God kväll. Lisa log som en uppvriden fotogenlampa mot henne. Och innan hon hade tänkt efter hörde hon sig själv säga: men, det är ju du. De gröna ögonen smalnade av leendet. Lisa hade avslöjat sig. Ansiktet var mjukt, men ögonbrynen breda och mörka. Det ramade in ögonen och förstärkte något vildsint i dem. På nära håll gick det heller inte att ta miste på värmen hon utstrålade. Hennes blick var på samma gång tilldragande och oåtkomlig. Det var något mystiskt och samtidigt milt i hennes sätt att se på Lisa. Och hon hade duat henne utan att ens hälsa. Lisa visste redan att de nu skulle bli vänner. Lite senare i samma kapitel.
Usch, men nej, jag var bara orolig för dig, sa Lisa. Och jag, för dig. Var du? Lisa blev uppriktigt förvånad. Hon hade tänkt på henne och till och med oroats. Jag trodde aldrig vi skulle ses igen. Jag visste ju inte ens ditt namn. Lilly räckte henne högtidligt handen. Lilly Olivia Victoria. Det stod så utan att släppa varandras händer. Kanske ett par sekunder. Kanske en minut. Lilly Olivia Victoria. Det lät kungligt. Anna Elisabeth Lisa Ström. Angenämt. Deras kärlek var förbjuden. Den fick liksom inte ske, men den gjorde det. Kärleken var tålmodig och god, men inte människorna runt omkring dem. Allt bar den, allt hoppades den. Men flickorna kunde inte få varandra i den värld vi människor hade skapat just då. De kämpade, men till slut så ger de upp. I avskedsbrevet så stod det att de önskade att få ligga i samma kista. Gul ekkista med svarta fransar. Störst av allt är kärleken. Återigen så blir vi bara barn när vår tillvaro rubbas. Och vem kan döma oss då? Situationen kan inte vi styra över. Vi kan inte styra över det som sker. Vi har alla varit där när vi känner oss löjliga och små. När ord räknas och läggs på våg. Vi har liksom kärleken inom oss. Gåvan från Gud. Vi ska använda den. Minnas den. Minnas bakåt. Vänskap och kärlek som du upplevt. Och det blir ett verktyg för dig att använda genom hela livet. Människan ska minnas bakåt och framåt. Du minns framåt när du passerar platser, känslor och minnen genom ditt liv. Och du kan stanna upp den där millisekunden och bara tänka tillbaka. Och kanske le lite sådär för dig själv när du passerar den där speciella platsen, parkbänken eller klippan. Du lever genom hjärtats minne. Du som människa har också möjligheten att hjälpa andra människor att leva precis som de är. Visa att var och en är älskad och får älska precis som de är. Du kan vara den som går bredvid en annan människa och får den att blomma. Visa att kärleken inte är stridslysten, inte uppblåst. Visa att kärleken, oavsett om det är kärlek eller vänskap, är den vackraste gåvan som vi kan få. Och kärleken är inte alltid enkel. Vi är ju faktiskt bara människor som är fyllda med känslor, impulser och bagage. Men vi får aldrig någonsin glömma att störst av allt är kärleken. Thank you.
Då har vi ett meddelande om dödsfall i vår församling. Den 22 januari, Roland Jansson, i en ålder av 86 år och 15 dagar. Gud, vi ber för dem som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Vi ber. Gud, som genom Kristus har försonat världen med dig själv, låt din goda vilja bli synlig för oss. Ge oss kraft att gå lidandets och kärlekens väg. Gud, vi kommer till dig med våra böner. Hjälp oss att se klarhet på vår omgivning. Hjälp oss att se det goda. Och hjälp oss att se kärleken före mörker. Hjälp oss att vara den bästa versionen av oss själva. Och hjälp oss att stötta andra som behöver stöttning. Gud, du vet vad vårt innersta skriker efter. Är det kärlek så ge oss kärlek. Är det vänskap så ge oss vänskap. Och ge oss modet att våga kasta oss ut för att känna en famn som tar emot. Herre, hör varje hjärtas tysta bön. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Då får vi tillsammans stämma in i det vackraste som man kan ge varandra inom kyrkan, nämligen Guds välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.